Hejsan! Mitt namn är Anna Lilja, för er som är nya här. Jag är ett medium. Jag har alltid varit medial i det här livet. Under de senaste åren så kanaliserar jag guider, både genom transtal, transkrift och inspiration. Och den 25/12 så ställde jag frågan, vad behöver vi veta just nu? Och jag fick halva budskapet och sen så fick jag orden att vi kommer tillbaka för att ge dig resten som du ska förmedla. Och idag, den 1/1/2025, så fick jag resten av budskapet. Så vill du lyssna så stanna kvar. Välkommen. Jag kommer börja med en inledning först. Och så kommer vi till det inspirerade budskapet om en liten stund. Hur har du känt dig sista tiden? Känner du att ingenting riktigt är som det har varit? Som att du är förändrad utan att riktigt kunna sätta fingret på hur eller när det skedde. Som att världen omkring dig blir mer och mer polariserad och du står i mitten och ser på en värld som blir allt mer ologisk för dig. Hur synkronicitet gör sig mer påmind i ditt dagliga liv. Det som en gång har varit viktigt för dig, det som en gång prioriteras högt i ditt liv, inte längre känns lika viktigt som innan. Kanske dina tankar rör sig mer kring andlighet och existens. Vart du kommer ifrån och vad du ämnar att göra. Kanske till och med dina drömmar är inte som de brukar vara. Yrsel, det ringer i öronen. Du känner dig upprymd, förvirrad, upplyst och som du befinner dig i en overklighetsuppfattning. Allt på samma gång. Jag får i snitt ungefär 3 meddelanden per dag sista tiden från människor som vill ha min hjälp. För de känner att de sitter fast. De känner att de har tappat sin väg och som upplever att de har tappat sin glädje i det som en gång var deras glädje i livet. Om du upplever detta nu så innebär det att du är en av de människor som signade upp för att komma till jorden för att uppleva detta globala uppvaknande som just nu sker. Kanaliseringen börjar nu. Du är en av dem som vill få uppleva hur människan som har levt i ett globalt sovande tillstånd av minnesförlust börjar vakna upp och minns sitt ursprung. Som börjar minnas att det finns så mycket mer än fysiska och materiella upplevelser som människan i generationer har levt i som sin enda verklighet. Du är här för att bevittna uppstigningen där vi går från det medvetna till det undermedvetna. Där vi går ifrån den fysiska kroppen och egots drift till själens kunskap och behov. Men i allt detta kanske du samtidigt märker som du går in i den här förändringen att vissa människor de står kvar. Och att distansen till de som fortsätter att sova bara blir större och större. Och att de här människorna sakta glider ut ur ditt liv. Lugn. Allt är precis som det ska vara. Guiderna säger att det är hög tid för dig att börja lyssna inåt till din egen röst. Att låta det som du har tryckt undan så länge få komma upp till ytan. Att börja minnas. De säger också att det kommer att komma med ett arbete. Tillsammans med uppvaknandet så kommer du också behöva ta itu med de läxor som du i detta livet är här för att lära dig. Sår att läka för att komma till förståelsen varför de uppkom och vad du är här för att lära dig. Guiderna visar och säger att 2025 är året då vi på alla plan rör oss närmare själen och längre bort ifrån kroppen. Och detta kommer kännas. Och detta kommer kräva ett nytt förhållningssätt till hela vårt varande och hela vår existens. Klyftan mellan den som vaknar och den som sover kommer också att bli mer kännbar. Och än mer mellan det som håller fast i en agenda som inte är för människans bästa. Det kommer växla upp i en motaktion mot det globala uppvaknandet och göra allt i sin makt för att försätta mänskligheten i rädsla. Guiderna säger klä er i en ny personlighet. Er nya personlighet av ett högre medvetande. Anamma själens kraft. Anamma energin som flödar fritt runt er. Och lär er att möta den med samma frekvens. För att möta ljuset måste ni bli ljus. För att möta glädjen måste ni bli glädje. För att fyllas av fullkomlig kärlek. Bli ett
med den fullkomliga kärleken. Var allt det du vill vara. De talar också om ljud. Frekvenser av ljud kommer att användas mer och mer. Upptäck och se hur gynnsamt det kommer att vara för er utveckling och frekvensförändring. Gå tillbaka till grundteknikerna. Allt som under de senaste århundradena slogs bort som fantasier, värdelöst och verkningslöst var bara för att vagga er djupare ner i sömnen och för att få er att komma längre bort ifrån er sanna identitet, ert högre jag. De gåvor ni en gång blev givna byttes ut mot ett strävande efter vind. Ett strävande och en tro att ju mer pengar en människa har, ju mer makt hon har, ju lyckligare blir hon. Sanningens ord byttes ut mot en lögn och när tillräckligt många trodde på lögnens ord, molnen kom in och blockerade ljuset. Blockerade ljuden. Locket blev tjockare och tjockare. Och det som händer nu är att locket, molnen, börjar skingras och ljuset och ljuden börjar sippra in. Den osynliga tråden som sitter fast i dig kopplad till din själ, navelsträngen om man vill säga så, börjar få näring igen. Vakna, säger de, vakna, älskade du att se ljuset. Vakna och hör ljuden som spelas för att mata din själ med energi. Det är dags nu och du är inte ensam. Vi gör det här tillsammans och vi är med er. Människan har sovit för länge nu. Har fastnat i sitt eget lidande. Energin av rädsla, frustration, ilska och hopplöshet var som en tjock dimma runt er. Det fanns inte frisk luft att andas längre. Med båda fötterna grundade i jorden och med armarna uppsträckta mot himlen, låt dig stilla ditt sinne för att höra din inre röst. Den talar till dig nu. Den talar till dig för att du ska ändra dina frekvenser och vibrationer för att ta denna jord till en ny dimension, ett nytt varande. Den talar till dig för att du ska öppna dina inre öron och lyssna och att med dina inre ögonsyn se det som så länge har legat fördolt för dig. Guidernas ord talar om kärlek, om förlåtelse, om förståelse, om insikter. Om ett hjärta som ska mjukna i förståelsen kring att separation inte existerar, utan att vi alla är ett. Vi alla sitter samman med varandra och kärlekens ljusa källa. Och i den insikten kommer allt som har varit att förändras. Ställ dig tillsammans med gruppen som inte vill leva i rädsla längre. Det som vill uppleva mer än bara upplevelsen av att vara människa. Vi är så långt mycket mer. Vi är ljus, vi är allt. Vi är alla en del av källan till allt liv, till Gud. Ett med Kristusenergin. Ett med universums allt. Och i detta är vi allt och vi är alltet. Kommunikation sker inte bara via ord som kommer ur din mun. Den sker genom själens språk som är så långt rikare och allomfattande än alla jordens språk. Kommunikation kommer ske inom dig, över gränser till andra sidan, för molnen har börjat skingras. Locket börjar luttras upp och falla till bitar. Ljuden, orden, språket från andra sidan kommer igenom för att berätta för dig att du lever i en illusion. Och att det är dags för dig att börja lära dig det nya språket. Döden finns inte. Så varför slutar du prata med dem som du en gång älskade och som du vandrade dina dagar tillsammans med på jorden? Kroppen som lånades av Moder Jord har fått gå åter. Det var bara ett lån. Men själen, ditt sanna jag, är evig och upphör aldrig. Vi är energi och energi kan inte förintas. Vi är energi och energi kan inte förintas. Lär dig det nya språket, eller rättare, lär dig det riktiga språket som har funnits där sedan tidernas begynnelse. Det krävs en gemensam ansträngning av oss nu. En ansträngning att lära sig språket mellan världarna. En ansträngning att omfamna de nya frekvenserna och välkomna uppvaknandet som kommer leda dig till kontakt med ditt verkliga jag. Att inte kämpa emot i ett desperat försök att hålla kvar i något gammalt, bara för det alltid har varit så.
Det kommer bara göra dig olycklig. För det som en gång har varit finns inte mer och kommer under detta år upphöra än mer från det du uppfattar som din verklighet. Guiderna säger att lära sig att omdefiniera uppfattningen av ångest, av separation, att det vi finner obehag i och lära om att dessa känslor bara är känslor och inte definiera din verklighet kommer hjälpa dig mer än någonsin i det skede vi befinner oss i just nu. De påminner också att varje människa som vandrar på jorden och som anmälde sig för att komma hit finns en lärdom eller ett uppdrag. Och till varje människa som vandrar på jorden finns ett andligt team som finns där och som guidar. Det är inte svårare än att lyssna inåt, säger det. Men för att lyssna inåt måste vi dämpa ljuden och intrycken utifrån. De gamla teknikerna, säger det igen. Det är nyckeln till att få klarhet och för att både se och höra. Jag frågar, vad är de gamla teknikerna? Ge människor tydligare svar, för de behöver det mer än någonsin just nu. Meditation, rörelse, ljud, ljus och energiarbete. Jag kommer göra det till mitt mission under de här närmaste månaderna och under det här året att presentera nycklar på kanalen. Att låta mig ledas i de gamla teknikerna för att kunna förmedla det till kollektivet. Och vi måste alla hjälpas åt. Från mun till mun, från själ till själ. Vi är ett. Glöm aldrig att vi är ett. Håller du något ifrån din medmänniska så håller du dig ifrån dig själv. Gör du din medmänniska illa skadar du också dig själv. Avslutande ord. Var inte rädda. Vi kommer mötas av rapporter från jordens alla hörn som kommer att vilja försätta er i låga vibrationer och försöka få er att somna igen. Men bygg motpolen i dig. Bygg den stark. Och låt näring från ljusets energier få nå dig. Låt ljuset alltid lysa på dig och vandra i glädje. För du är kärlek. Du är glädje. Du är ren och skär magi. Tack.